Åh, nu buggade det. Great. Ja, det är fortfarande skitspäcke. Boom. Alltså det går inte, kör något annat. Varför då? Jag får bara upp dem när jag går upp här. Nu är det, det finns inte en chans att jag får upp båda vinsen. Nej. Breakfast. Tror du det kunde lyssna med andra keybinds? Ja, men det är ingen keybinds. Jag klickar. Ja. Och flyga bakom mig som en jävla idiot. Killing spree liksom. Den kast, både kastspel och rör på sig åt den. Klagade du när du körde sub också? Nej, det gjorde jag inte. Det är du som klagar. Nej. Jag klagar inte på sub. Gjorde du? Nej. Ja, men använde dem inte förra gången. Gjorde jag. Nej. Nähä, okej, okay, du bara gjorde ner mig. Ja, jag gjorde det utan CD. Fuck evasion. Jag kan inte få upp en enda bil. Fan! Ska jag gå sub eller? Ja! Jävla klicker-as. Kör någonting som är fair. Du klagar ju på sub.